Tjena! Nu är jag tillbaka igen på YouTube här igen. Igen och igen. Idag blir det då en fet Q&A. Det kan vara så jävla fet som den bara liksom, den är så, liksom, den är för fan så jävla bara, magen bara sväller ut. Så jävla fet är det, förstår ni då? Jag ska svara på era frågor som ni har ställt mig på Instagram story. Så nu sätter vi igång direkt. Och innan vi börjar, förlåt för att jag har varit lite inaktiv. Men det är svårt för det. Ben ska ha 4 videor i veckan och det tar tid. Och därför så kan jag inte lägga all tid på den här kanalen. Och det är så jävla synd. Men jag ska försöka liksom göra som ett schema så att det kan bli aktivt på den här kanalen också. För det blir tråkigt liksom att ni ska få sakna mig. Alltså alla älskar ju mig liksom. Så därför, varför, det är så hemskt för er, förlåt. Men nu börjar Q&A. Hur gammal är du? Jag är då 14 år gammal, 06. Fyller år i november. Alltså november. Det här kan fan vara relatable till er som fyller sent. Det är så här, som nu, alltså innan där, då var jag 13. Och så bara, alla kan bli 14. Och sen, så blev man själv 14. Men då, när man själv blir 14, då typ så bara ett tag efter börjar folk fylla 15. Det är så jävla jobbigt, jag hoppas att ni kan relate, för det är så jävla hemskt problem. Det är ett jävla ilans problem egentligen. Men alltså, det är så jävla hemskt, det är helt sjukt. Här är fråga av Benitkus. Kan du dra en fetare mick som mig? Hohoho, där har vi ett vad som, vad ska jag säga? Där kan jag försöka. Jag ska fan ta av mig gun. Du kan inte bli earrape så fan. Mikos! Åh! Var en bra Ben? Du får bedöma. Ja. Den var helt okej ändå. Den funkar ändå. Fan, du måste ta i lite mer för det helvete. Kom igen. Kom igen! Ja, men det är svårt alltså. Nästa fråga kommer från Taser. Och han skriver så här: musik, vill du med Taser? Frågetecken. Vad fan är en bra idé? Tänk du och jag Taser och bara göra en fet collab. Pontus Rasmusson diss track. Där har vi fan en idé. Pontus Rasmusson diss track. Så att Taser, hit me up så gör vi en fet musikvideo. Om du fick välja mellan makaroner och pasta, vad väljer du? Shit, det där var svårt. Nej, makaroner skulle jag fan säga. Eller så här, det beror på alltså. Pasta, makaroner. Makaroner, vad skulle ni valt? Det där är fan svår fråga dock. Får du betalt av Ben Mikkus för att redigera? Och ja, det får jag. Och det leder mig till nästa fråga. Hur mycket får du betalt av Ben Mikkus? Alltså, jag vet inte. Det är så här, det är norm att man inte säger vad man får i lön. Men jag har en timlön som är mer än liksom medellönen i Sverige. Så det är nice. Jag känner fan bra. Jag är rik. Men skillnaden är liksom att folk i Sverige liksom arbetar 8-9 timmar per dag. Och jag liksom jobbar typ 3 timmar. Sorry. Men där har ni ett svar. Typ. Hur lång kak har du? Nej, vi går vidare. BK eller Max? Okej, här har vi alltså enligt konversationell. Konversionell. Vad heter det? Konversationell. Konversionell. Vad fan heter det? Drar vi enligt konversationell. Vad heter det? Ni fattar så att det är en väldigt konversionell. Vad heter det? What the fuck? Alltså Max, de har mer liksom fresh mat. Det är mer fresh och liksom mer nice. Men fan, det är en svår fråga så jag kan tyvärr inte svara på den, för det går fan över gränsen. Det där är för personligt. Vad har du för redigeringsprogram och kamera? Kingmannen! King är du, mannen! Jag har då Adobe Premiere Pro och sen har jag en Canon EOS 600D med ett 50 mm objektiv på en aperture på 1.8. Där har du ditt svar. Nästa fråga är från Taser igen. Do you homosex? Ja. Vi går vidare. När kommer Nest Banger? Nest Banger kommer snart och det är då Joe Biden. Alltså det är en låt med Lefty som kommer att bli fire. Fire. Ni får höra lite sneak peek på den. Och jag tror det kommer bli riktigt nice faktiskt. Gillar du linjaler? Alltså linjaler, de är så här nice och bara dra så här raka streck med. Jo, alltså linjaler, de är fan nice helt ärligt. De är riktigt nice. Vem är längst? Du eller Lefty? Alltså, Lefty är typ 1 centimeter längre än mig kanske. Och det är fan inte okej. Okay. Lefty, du och jag boxningsmatch, okej? Okay? Vi ska vara i ring med handskar. Nej, fuck handskar. Ingen skit. Du och jag bara så här på, alltså inte i ring, utan på gatan. Du och jag fistfight. Och bara boom, boom, boom. Det skulle vara lätt att bara slå ner dig. För du... Nej, jag vet inte så länge. Hej. Hej, hej. Där tror jag vi ska avsluta Q&A. Jag vet inte riktigt... Hoppas ni gillade den här Q&A. Det var spännande tyckte jag. Det var mycket liksom upp. Det var mycket liksom
Det var ett äventyr att bara ta sig igenom den här Q&A:n. Eller hur? Håller ni med mig? Det är i alla fall jag. Men gillar ni den här så får ni trycka på tumme upp! Och så uppen! Den som är upp, inte nätverk. Eller tryck ner om ni vill. Jag bryr mig inte mycket. Så var det så jävla bra så länge då! Bah! Ben Mikkos outro type beat. Hej då, mina fans. Wow!